Bonna som var nia då, det får han fortsätta med här när vi är igång med fotbollssäsongen 2024 Superettan. Omgång 1 är igång här, NP3 Arena, Norrlands derby, Sundsvall mot Östersund. Och det är Kron, kaptenen, med bollen. Ahmed Bonna, ja, hittar in i mitten. Kron får en jättechans att ta ledningen. Och det är ju slumpmässigt hur Bonna får med sig den där bollen, men yttersidan försöket för Gustav Nord. Både Engblom och Finney finns. Så till höger här, passningen in i mitten och jättechans här för Pontus Engblom. Som väl kanske borde ha fått med sig en hörna där, och skon har fallit bort också. Ukrainaren som gör sin andra säsong för Perry, som testar därifrån, och det är en intressant placering. Inte alls nummer 8 på ryggen. Finney, ja, så skickligt gjort. Spelar vidare här för Olsson, in i mitten. Vilket spel, och skottet strax över. Perry. Ja, den bollen kan den nå fram mot Engblom. 81, oj, oj, oj. 81. Ja, Jelassi får med sig den på något sätt. Ta sig förbi Sporong. Och den här bollen är bra. Ut på kanten för Engblom som tar sig förbi och med vänsterfoten. Vilket försvarsspel, hur han kommer tillbaka där. Och bra med yta. Kommer spelet in i mitten för Karlström som dyker upp där. Och då är det enkelt för Jelassi att skicka undan. Hodo. Det här är bra gjort för Jesper Karlström. Vidare för Engblom, det är han som skjuter. Och den bollen, vad är det som sker? När Sundsvall tar ledningen i matchminut 94. Pontus Engblom, 1-0 för Sundsvall. Här kommer det långa inkastet då, ett sista försök, vad vi antar i alla fall, för Östersund att hitta en väg tillbaka, en kvittering. Och det når straffområdet, men Olsson har varit säkerheten själv, och GIF Sundsvall tar 3 poäng i premiären.